hej igen då. Verkar som det kan bli en videoblogg i alla fall. Åtminstone för den här gången. Ni hör ett irriterande bakgrundsljud och nu är det premiärtest. Nu är det första trainerpasset. Åtminstone på min egen trainer. Jag monterar upp fläkten. Flaskor. Handdukar. Och ja. Sitter och värmer upp lite. Tänkte visa. Ska vi se. Sådär. Kilometer i timmen. Längst upp till vänster. Kadens som den faktiskt beräknar. Det finns ingen kadenssensor. Men jag misstänker att det kan stämma. Så har vi vatten där under. 113. Och vad har vi där? Trippen har vi i det gula fältet, så en kilometer snart då. Igår när jag monterade ihop och testade lite så tänkte jag, kan det stämma? 30 km i timmen och så lite watt. Jag ligger på 53. Vad kan jag ha där bak? 18 kanske nu. Tänkte det kan inte alls stämma, så jag kalibrerar den och visst det diffar lite grann, men jo, justera maskinen själv. Men tittar man här nere så är det alltså helt jämn väg och det är egentligen bara bakhjulet som har friktion. Och bör man klicka upp den där så att det blir lite lutning, vi sätter den på 2% lutning. Hoppsan, 2,1. Ser ni, jag har till 200 watt där. Och hastigheten sjönk. Och det känns definitivt skillnad i benen. Så att jag undrar om det inte kan stämma hyfsat. Jag ska testa lite här nu, som sagt, det är första passet, så utvärdera sen. Jag tror jag sänker den igen, när ni inte ser. Och ja, skulle jag få fram kräkkänslor idag så är det nära ner till kattlådan. Vad jag vet, om någon av katterna kommer in och gör ett stort jobb så kanske blir det en 30 sekunder och sen är det ut och stretchar i vardagsrummet. Ja, det låter inte så mycket i det här rummet. Men igår när vi testade lite så kom Sara in och bara, du, köksbordet vibrerar. Nej, kan stämma, tänkte jag. Men vi bytte plats och den sänder ut någon lågfrekvent vibration så att köket hörs en hel del. Då gick vi ner till våra nya grannar och sa det att lyssna nu närmsta minuterna. Alltså. Tog en minut ungefär så kom de upp, båda två plingade på dörren. Vi måste kolla vad det är för någonting vi har, sa de. För det låter, det låter, inte jättemycket, men det låter ner till dem. Så. Bakom den här väggen bor en annan granne. Han har vi inte ens pratat med, så kanske ska informera om vad det är. Ja, annars, fredag. Vad ska vi ta på idag? Bloggade jag om igår, men efter det här så ska jag förbereda lite saker som blir fin besök från Falun. Och sen inte nog med det, jag rullade ju på två saker igår. Jag varit inbjuden till födelsedagskalas med tårta. Får nog tacka nej. Barnhållspoler, han bor i Norrköping. Jag är inte ofta här i Örebro, han hörde av sig. Du är i Örebro imorgon 3:30 om vi ska fika. Måste alla hitta på just den här fredagen. Nåja. Tvätten är redan klar. Har varit nere sedan 7 i morse. Fixat. Så kvällen är lugn. Kan bli en svensson kväll kanske. Tack och så tv. Nåja. Nu ska jag försöka bränna av ett pass här. Ha det gott. Hej!